Jag är VD och medgrundare av Beteendelabbet och har med mig några av mina kära kollegor. Och vi är helt enkelt, labbet säger sig självt, vi gillar att experimentera väldigt mycket med beteenden runt omkring i stora organisationer främst. Med mycket folk i omlopp, så det kan vara så här, vi jobbar med kommuner, stora bostadsbolag. Där grundidén är att vi förändrar fysiska miljöer och beslutsmiljöer som ska hjälpa individer att fatta mer hållbara beslut. Så det är lite liksom vår grundstomme i vår vision i vad vi håller på med, är att vi på ett eller annat sätt vill hjälpa organisationer att faktiskt mot sina kunder och även mot sina medarbetare skapa mer hållbar utveckling. Och jag var faktiskt, apropå att det är nudging som är temat idag, det är ju en av verktygen vi arbetar med. Jag var på en sån, igår lanserades en ny strategi för hållbar konsumtion av Per Bolund, så jag var på den liksom, lanseringen. Och där är ju faktiskt nudging med som en av strategierna. Så man på regeringsnivå faktiskt har ambitionen i att använda beteendevetenskap och då för den delen nudging i att faktiskt jobba mot den målsättningen. Det var lite oklart vilka mål dock, det var lite kritik från publiken från regeringens sida. Men det som är en annorlunda del ska jag säga, så att det inte bara liksom blir den här nudging-aspekten, är att vi jobbar väldigt tvärvetenskapligt i vårt gäng i Beteendelabbet. Och vi har bakom oss här, vi är psykolog, vi har miljöekonom, vi har en designer som ni fick liksom höra här också, både Kajsa och Linda. Och det är så vi tror att vi behöver jobba, det är att alla de här enskilda delarna behövs i att arbeta med olika lösningar i att faktiskt, vi märker att psykologen kommer in med sitt perspektiv när det gäller att arbeta med långsiktigare beteendeförändringar exempelvis. Jag är ekonomen, jag tittar på hur kan vi hitta lönsamhet, det måste ju finnas någon affär i det vi håller på att jobba med. Och designen har ögat för bara, hur kan vi jobba med design i det här exemplet så att vi kan få en, liksom, en bättre användarvänlighet exempelvis. Och det är det som gör det lite kul också, hur vi liksom, i laboratoriet vi har som vi kallar det, är att så här, hur kan vi alla med de här, alla kunskaperna faktiskt börja designa och skapa mer hållbara beteenden. Men jag ska ge tre stycken liksom, mikrostudier kan vi säga och visa dem för er här idag. Och jag vill liksom lägga på linsen av att så här, jag har inte jobbat 5 år med forskning, så här, det här är inte forskningsstudier, bara i början den änden. Men vi vill så gott vi kan i de studierna vi gör, och det är dit vi strävar åt också, är att faktiskt samverka lite med vetenskapen. Så vi jobbar med Linköpings universitet där vi är lite fältagenter och försöker designa våra studier, hur vi jobbar så att vi kan använda datan faktiskt att komplettera forskning. Så det finns liksom de ambitionerna i vårt sätt att arbeta också. Ja, jag tycker att jag visar första, en första studie som tittar på transport faktiskt. För mycket av vad vi håller på att pyssla med är att det är allt ifrån att få folk att resa klimatsmart till att få folk att äta mindre kött för den delen. Det finns också studier som vi har jobbat med. Och även just nu så jobbar vi jättemycket med att få Sverige att återvinna mera. Så det är jättemycket bostadsbolag och kommuner som vill lösa den här wicked problem i nedskräpning och även återvinning för den delen. Så det är någonting vi kommer framöver att jobba jättemycket med. Men det här var en ambition och ett projekt i Linköping kommun som heter Hållbara Lambohov. Där man helt enkelt i ett område liksom håller på att laborera och undersöka på massa olika sätt för att skapa mer hållbara livsstilar. Där vi har varit med och stöttat i vissa delar av det här liksom, piloten i att undersöka hur kan vi skapa hållbara transporter exempelvis. Så hur kan vi resa mer klimatsmart? Och det vi gjorde till en start lite i kommunen var att vi var inne med så här utbildande insatser där vi fick träffa styrgruppen som arbetade med frågan. Och då var det bland annat, det var både en transport- och energi- och avfallsfrågor. Men där vi liksom, tillsammans med den här styrgruppen också hade workshopsinsatser där vi djupdök och försökte förstå oss på vad för typ av frågor och vilka beteendeutmaningar ville man arbeta vidare med. Och då fanns det ett intresse att arbeta med hållbara transporter med fokus på kollektivtrafik. För vi befann oss in mot vintertid också. Så det var den linsen av det. Det var mer intressant att titta på att få folk att resa med bussen än att titta på cykel. Få folk att ta cykeln för vi var i januari när vi skulle testa det här. Och det som man kartlagde som hinder i den här frågan var väldigt mycket i den här liksom processen var att så här, bekvämlighet är en stor faktor till som påverkar vårt beteende och benägenhet i att faktiskt välja att ta bussen. Allt ifrån att spara tid till att få den här egna stunden på bussen och även i samband med att så här, busshållplatsen i det här området faktiskt byggdes närmare till det här, de här hushållen som vi skulle arbeta med.
Så det här var någonting man tog med sig och gick vidare med. Och det var faktiskt en kampanj man planerade att göra i samband med det här. Där det helt enkelt var att det var två nya linjer som skulle sättas igång vid Hermansgatan. Hemmansgatan heter det. Man fick också, själva kampanjen var att man fick ett busskort utskickat till 500 hushåll som det var gratis åkande på. Och sen så var det även utskick med kampanjutskick i brevlådan. Och jag säger att våran insats i det här var att undersöka hur budskap påverkar beteendet. Så jag vill säga att om vi tittar på nudging exempelvis, om man hade delat ut gratis busskort till alla involverade, så skulle vi röra oss i fältet av att det inte är nudging man jobbar med. Men det vi tittade på här och vad vår insats var är att liksom undersöka vilket budskap kan få oss att faktiskt resa mer. Och då gjorde vi liksom den här delen i att liksom spinna vidare på det här med klimatincitament och personliga incitament. Där man kan se klimatincitament mer som altruistiska budskap. Liksom, att man gör någonting för planeten och inte för ens själv, medan det personliga mer fokuserade på min vinst i vardagen. Och det gjorde vi att vi delade upp helt enkelt det här utskicket av alla de här hushållen, där vi skickade ut i en del, 243 stycken, ett steg till en renare miljö som liksom fokuserar mer på det här att göra någonting för planeten. Medan den andra 244 utskick skickades ut till att fokusera mer på att göra en enklare vardag. Och där hade vi då en hypotes i början i det, att ja, men borde det faktiskt finnas tendenser i att man reser mer frekvent i den här gruppen med enklare vardag. Och det är för att det forskning väldigt mycket i psykologins värld visar på att vi har svårt att relatera till saker som sker långt bort i tid och rum. Var på att så här, trycka på framtida generationer och klimatkatastrofer. Hur effektivt kan det vara att pusha för de budskapen? Kan man flytta konsekvenser eller kan man hitta andra incitament till att få oss att faktiskt bli mer klimatsmarta istället för bara pusha alltid på smältande isar, glaciärer och isbjörnar exempelvis? Och hur gick det då? Efter 7 veckor så fick vi fram lite resultat då. För att det var ju det som var lyxen i det här samarbetet med Östgötatrafiken som var en del av. Det var att vi fick ju access till all resestatistik också. Och kunde se hur de här två olika grupperna faktiskt reste. Och hur många kort som aktiverades. Och det var faktiskt 249 kort av 487 stycken som registrerades. Och totalt 3843 påstigningar. Och det som var intressant för vår del här var att det var ju en skillnad. Det var en 6% skillnad. Man har rest mer i gruppen och aktiverat fler kort i gruppen enklare vardag. Och det kunde visa till sig säkerställa sen också. Och det vill man jättegärna kunna göra när man håller på med forskning. Men vi ser att det är skillnad. Och någonstans så finns det liksom någon insikt för kommunen att möjligen arbeta vidare med det. Hur kan de jobba med sin miljökommunikation? Och det var ett av de hade syftet i att faktiskt förstå sig på. Och bara för att skala upp det lite hypotetiskt också, bara på Lambohov-populationen här, eller de som var med i kampanjen, så tror jag vi hade en 3,3 ton minimering av CO2-utsläpp. Och det här är liksom någonting som vi strävar mot, är att vi gör de här liksom punktinsatserna som man sen också rent i större skala faktiskt kan arbeta på större populationer. Vad kan man få för vinster då? Och vi bara liksom ett exempel, vi skulle tagit resultatet som vi hade nu i hållbara Lambohov och gjort det på hela Linköpings befolkning. Är någon som har en aning om många man bor i Linköping? 120. Ja, men vi är nära 153 000 invånare ungefär. Och därför fick vi sa att 4 000 ton koldioxidutsläpp mindre istället för att man tog bussen istället för bilen. En samhällsekonomisk vinst på 10 miljoner kronor beräknat på Trafikverkets sätt att se på hur man kan vinna med CO2-utsläppsreduceringar. Och även sparade pengar för att vara billigare att ta bussen. Där man sparade 2,8 miljoner om vi skulle se resultatet på Linköping. Men det som är liksom den viktiga delen här i att så här, hur man på olika sätt faktiskt kan, det är nudgebudskap vi undersöker helt enkelt i den här delen i. Vad kan man trycka på? Det var det du var inne på och gravet återkoppla kring. Man kan använda olika sätt att faktiskt uppmuntra och få oss till att faktiskt bete oss mer hållbart. Och verkligen se ut och testa det genom olika studier och se om det får effekter. Mm. Jag tänkte visa en som handlar om, jag har ingen aning om någon har talat om allmännyttans duschklocka. Är det någon som har talat om den? Jag tänkte visa en liten video här va?
Swedish energy worker Harry Bengtsson announced today that he intends to limit showering worldwide to a maximum of 5 minutes per person. Where Harry Bengtsson wants to reduce your shower time to 5 minutes. People do not want to give up their showering rates. It's that simple. People were like, sort of, I only shower for half an hour. Some people spend all day in the shower. He's gonna have to shower within 5 minutes. I take a shower as long as I want, because I like to shower. You know what I'm saying? The demonstrations are taking place against the 5 minute showering rule. You think the rich folk gonna stop showering after 5 minutes? You think they'll do shower for 5 minutes? I mean, I can't tell my kids to stop showering after 5 minutes. This is absolutely It's a precious time, isn't it, showering? It's your moment with your own body. Harry put an end to it. We're going live now to the press conference where energy worker Harry Bengtsson hopefully will shed some light on the controversial douche clock. It's insane. Nobody understood what douche-klockan was for. Douche-klockan. If everyone in Sweden showers for 5 minutes, that is enough energy to power a light bulb for more than 56 million years. That's when it all changed. A historical day in London, as Harry himself puts it, now everyone can save energy. Harry, he's the hero. An energy-saving hero. He's the catalyst that changed the way that we see shower time. Ja. Mm. Och då kan det vara spännande att se hur det kan funka också. Och det här var från sidan av, det var faktiskt liksom Stångåstaden och Linköping som var intresserade av att så här, testa duschklockan helt enkelt. Så det var liksom ingen grundläggande analys för vad 17 är det som står i vägen för att vi använder mycket varmvatten i hushållen som vi har liksom pratat om i tidigare skede. Utan här fanns det liksom, jag tror att så här mycket kan det hända ibland när man gör saker ibland, att antagligen man har en idé om någonting och så kör man på. Men frågan är hur man utvärderar och ser om det får effekter eller inte då. Men så det man gjorde var helt enkelt att det var 75 stycken hushåll på Utsädesgatan i det här Lambohovområdet som man testade det här på. Där man skickade ut en duschklocka och även en liten informationsfolder, eller man säger vykort ut till hushållen. Och även en liten Fairtrade-tvål tror jag det var. Och det vi var med och hjälpte till i den här utformningen var att designa experimentet så att vi kunde avgöra om vi har fått effekt eller inte. Och man skickade ut det här i själva lösningen. Den implementeras bara i 3 stycken hus. Så vi behöll ett av de här bostadshusen som ett kontrollhus. Och det är det som Gravert har varit inne på här. För att verkligen kunna undersöka under tid vad vi är för typ av resultat vi kan få. Så efter, det var tror jag 2 månader totalt, så det var 18 mars vi gick ut och testade det här. Sen 17 maj gick vi in och liksom, under den perioden så kollade vi hur själva liksom, kubikmeter vatten var det vi mätte det på helt enkelt. Och det kunde vi mäta på lägenhetsnivå också i studien. Och referensperiod hade vi här, så här fanns det siffror innan, apropå det här i tidigare studien hade man siffror på resande innan. Här hade vi varmvattenanvändningen där vi mätte januari fram till 17 mars helt enkelt, så vi jämförde det med perioden vi hade innan. Och om vi tittar här då. Om vi säger att vecka 12 så skickades ut. Jag har en sån här lasergrej här. Ja. Så här i början sätter vi igång. Så att i vecka 12 så kommer det här kittet ut helt enkelt i hushållen. Om ni bara tittar här på vad tycker ni att det ser ut som har hänt med själva eller liksom duschanvändandet. Det här är per vecka och det här är helt enkelt kubikmeter använt vatten som är på sidan helt enkelt här. Och här nere i veckorna. Och här var vi klara med studien i vecka 21. Ser ut som det har gått upp eller ner? Eller? Ner. Ner? Mm. Ja, ungefär. Är vi ganska liksom synkat i. Nu ser jag att det är lite svårt att se också, men här ser vi alla husen också. Vi har 122 och 124, så att alla färger här representerar de här olika husen. Det är 16 lägenheter i varje hus då. Utsädesgatan 122, ingen nudge. Så den gröna här. Ja. Och vad kan... Alltså vi har ingen data innan här. Det är ingen data här. Så att, här får du se analyser från. Vi hade ju...
Precis. Ingen duschade innan 1 januari. Runt julafton, varför ska man duscha? Nej men, och det är det som jag vill liksom belysa den här i form av att vi har liksom en vikten av att använda kontrollgruppen. Skulle vi inte haft kontrollgruppen så hade vi tyckt att duschklockan var ju en riktigt bra idé. Men det som händer är att vi har inte fått några effekter på den. Och det är det vi fastställer sen i slutändan också. Den har inte dratt ner varmvattensanvändandet för att den går i linje precis som kontrollhuset som inte fick någonting alls i sig. Och jag tror att det här finns en vikt även när man undersöker saker, för att det här brukar man prata om kalendereffekt alltså. Det går ju från varmt, från kallt till varmt. Kan det vara så att vi duschar mer helt enkelt i början av året där, att det blir varmare någonstans in i mars in mot maj? Det kanske till och med folk som duschar i 2 minuter och ökar sitt duschanvändande. Så då kommer ju vikten av att förstå sig på någonting innan också. Men det är att du vänder den upp och ner och så ser du sanden trilla ner, och under den tiden så ska du känna att det är en uppmuntran då till att faktiskt inte duscha längre. Bara rent visuellt så blir det direkt feedback i beslutssituationen när du står i duschen, och rent beteendemässigt så ska det kanske vara ett ganska bra sätt att nudga någon på. Men en stor utmaning som jag vill ta med den här, insikt som är bra att veta, vad är det för målgrupp och vilka är det man försöker nudga? Och det är ju när nyttan inte ligger hos individen. Och det här är något så viktigt när man tittar på olika åtgärder. Stångåstaden har en jättestor vinst i att få ner varmvattenanvändningen. Men individerna har nyttan, ekonomiska vinsten ligger inte hos mig i slutändan. Och det är ganska viktigt att ta med då när man har linsen att titta på och jobba med beteendeförändring. Och då får man hitta olika sätt att ta det närmare individen. Kanske ekonomiska incitament istället för nudging hade varit intressant. En reducering på hyra om vi har varit duktiga eller flitiga användare av vår varmvatten. Eller i duschstugan för den delen. Jag bara liksom lyfter den i liksom en viktig poäng. Och framförallt vikten av att arbeta med kontrollgrupper i studier. För annars kanske vi har lämnat den här och bara yes, duschklockan. Nu kör vi det på alla hushåll i hela. Jag tror att de rea klockan nu om ni är sugna på att prova. Jag tänkte visa en sista del här där jag liksom plockar fram liksom andra dimensioner av vårt sätt att arbeta också. Och det är ett forskningsprojekt på HSB Living Lab. Är det någon som känner till HSB Living Lab? Ja? Mm. Det är helt enkelt ett initiativ där man undersöker hur man kan skapa framtidens bostad. Och där har vi varit med och gjort en liksom mindre förstudie, en pilot gjorde vi förra hösten. Och det har blivit ett masterprojekt nu för Kajsa i vårt team och ska sitta ett helt år och jobba med matsvinn. Har man landat i hur man kan faktiskt liksom förändra och designa miljöer i huset till att vi faktiskt inte slänger lika mycket mat. Men i vart fall det som vi gjorde i den här liksom piloten och förstudien. Och jag kan bara nämna att det är 29 bostäder. Det är studenter och gästforskare som bor i huset. 10-årigt laboratorium ser man det som. Där man, jag har förstått det som att man kan till och med flytta ut olika moduler och göra ganska mycket i huset. Så det är liksom verkligen flexibilitet här och testa olika saker. På Chalmers, Göteborg. Ja. Så det är kul för mindre. Vi ska åka till Göteborg ganska snart och hälsa på i huset. Men den första delen vi var där vi gjorde är att så här, vikten av att så här, i diagnosstadiet är att vi var ute och träffade styrgruppen och aktörer som jobbar på olika sätt med HSB Living Lab. Men då hade inte alla boende flyttat in i huset, de flyttade in i somras. Vikten av att involvera användaren i processen i att förstå problemet. Och det är någonting vi definitivt kommer börja jobba med nu när det stora projektet har fått anslag och sätta igång. Men i alla fall där sätta sig och kartlägga hinder för vad det är som står i vägen för att vi faktiskt inte delar med oss mera var någonting vi undersökte. Och 2 saker som var väldigt uppkommande hela tiden i den här gruppen vi satt med, det var att ingen annan delar med sig, varför ska jag dela med mig? Jag ser inte vad det är som man kan ta på våningsplanet. Jag vet inte vad mina grannar delar med sig av heller. Helt enkelt synlighet. Och här delar man kök på våningsplanet, så jag adderar den liksom, att man har sitt egna men man har även gemensamma ytor. Så det finns potential i att vara mer kollaborativ i sitt sätt att leva i sitt hushåll. Och de här 2 hindren tog vi vidare med sen och såg hur kunde man arbeta med dem ur en designaspekt. Och då tog vi in hyperstudenter, det var konstfackstudenter och Beckmans tror jag det var, där vi liksom var en process i att generera massa frön till idéer hur man kan få folk att dela mera. Med grundidén att vi slänger mindre helt enkelt. Och det som kom fram då, jag ser en liten gosedjur där nere också, jag vet inte var den kom ifrån och när den kom, men det blev liksom en maskot som man genererade fram hos alla de här studenterna. Och den här maskoten skulle på något sätt stärka kollektivet och gemenskapen på våningsplanet.
Och den skulle bli i form av ett litet klistermärke som man sen satte på mjölkpaket eller borrmaskin eller vad det var man kände att man ville dela med sig av. Och det var ett sätt att man liksom tog med sig insikten från att uppenbarligen synlighet var problem, klistermärke kan man använda. Och få fler att faktiskt börja dela med sig, att man ser att det börjar bli med en trend runt omkring. Att man faktiskt säger att det här kan jag faktiskt ge till kollektivet. Och det här är ju som sagt, det här är ju en förstudie till ett större nu, men bara få en känsla över att här kommer prototyperna nu och vikten av att sen testa det då. Så att det är det som blir liksom processen i det här nu när vi ser ut i det här, i att en rad olika nudging-prototyper då möjligen, och det är det vi kommer arbeta med. Hur kommer det fungera på våningsplanen? Hur kan vi mäta det? Och då har vi olika våningsplan i huset, så förhoppningsvis, och det är sånt vi sitter och undersöker på nu, mätbarheten, är att vi kan se att okej, vi kanske har fått så här mycket reducering i matsvinn på ett våningsplan där vi gjorde så här, och det andra har vi inte fått det på. Och det är också ett sätt att se sen om de här olika lösningarna faktiskt har fått effekter på beteendet, så vi inte bara undersöker attityder exempelvis. Men jag liksom... Tack, väntar inte. Men liksom avslutningsvis lite i att så här, som jag, nu har ni sett liksom vårt sätt att arbeta lite mer kring hållbarhetsutmaningar och beteende kopplade till specifikt miljörelaterade frågor. Men liksom hela det här tankesättet och hur man kan arbeta med det, det kan man ta in i en rad olika områden. Och vi bland annat, vi börjar liksom nosa in i områden där det handlar om att titta på risk och säkerhet på byggarbetsplatser faktiskt. Alltså att det finns jättemycket man kan använda beteendevetenskaplig insikt, allt ifrån pensionssparande, finansiella beslut och inom hälsa är ju hur mycket som helst man kan arbeta med. Men det som jag tycker är en viktig liksom poäng att ta med sig är att man ska anta mindre och testa mer. Och det har vi ju verkligen fått med oss idag. Har hört både mig och Kristina bara testa mer. Men också det är att våga misslyckas. Jag vet inte om man kan gå ut och säga det i myndigheter, men så här, att skapa det här med innovationskraft, att arbeta på det här sättet är också bidragen till att öka innovation, i att liksom skapa en känsla i att det är okej att experimentera och inte komma upp med den bästa innovativa lösningen. Det första man gör så funkar inte innovation. Jag är entreprenör själv. Vårt företag dag ett är inte det är idag. Så att vi utvecklar vår modell och vårt sätt att arbeta på hela tiden för att vi får nya insikter och kunskaper i allt vi gör hela tiden. Och så tror jag det var någon mer smart sak jag skulle säga. Ja, och det var att demokratisera era processer. Och jag, liksom, det här, jag börjar säga också att demokratisera era affärsprocesser. Involvera medarbetare, involvera era slutanvändare, och det för den delen skulle vara patienten eller skulle vara hyresgästen eller vem det är. Det kommer skapa engagemang och bättre kvalitet. Vi ska sluta jobba helikopterperspektiv och anta, utan vi ska börja involvera mer verkligheten och observera ute och skapa delaktighet när man jobbar med frågorna. Men ja, det var de tre liksom, exempel som jag valde att plocka ut och visa för er här idag. Men vi vill ha mer exempel, det är det vi brinner för. Och det är att ge sig ut i fält och verkligen få in exempel på hur man kan arbeta med att skapa beteende som är bättre för individen och även för planeten. Men vi kan ta lite frågor också innan jag säger tack och hej då. Tack i alla fall. Ja.